Ja, då ska vi hälsa alla välkomna till en kväll för UIs medlemmar där vi diskuterar det amerikanska presidentvalets internationella betydelse. Vilket blev valets resultat och vilka konsekvenser får det i USA? Vilken betydelse kommer valet att få för relationerna med Europa och USA, relationen till Ryssland och för handelskriget med Kina? Hur ser framtiden ut för klimatavtalet och fredsutsikterna i Mellanöstern? Och hur kommer detta att påverka Sverige och svensk utrikespolitik? Ja, det är några av de frågor vi kommer att diskutera här ikväll. Och vi har som medverkande från Utrikespolitiska institutet Björn Fägersten som är chef för Europaprogrammet. Jan Hallenberg som är forskningsledare på UI och expert på USAs utrikes- och säkerhetspolitik. Martin Krag, chef för institutets Rysslands- och Eurasienprogram. Nikola Nymalm, associerad forskare vid institutets Asienprogram och programmet för global politik och säkerhet. Rusbe Parsi, som är chef för institutets Mellanöstern och Nordafrika-program. Gunilla Reichel, som är chef för programmet för global politik och säkerhet. Och jag heter Christer Ahlström och är direktör på UI och ska moderera dagens samtal. Tanken är att det här ska vara ett interaktivt samtal, så det finns en sån här Q&A-funktion här på Zoom där ni kan ställa era frågor till panelen. Så jag skulle vilja uppmana publiken också att skriva ner de frågor ni har till panelen. Med de välkomstorden skulle jag vilja börja med att ställa en fråga till Jan. Om du skulle kunna sätta in valresultatet i en bredare politisk kontext. Jan. Ja. Det ska jag göra, men jag måste dra lite av grunderna för att kunna sätta in det i den kontexten. Och då vill jag säga då att presidentvalet har ju resulterat i ett ganska tydligt utslag där Donald Trump förlorar med mer än vad Hillary Clinton förlorade 2016. Detta är en knapp men klar seger och Joe Biden kommer få mer än 3% mer röster än vad Trump får. Det finns en del komplikationer dock med tillsättningen som ni har hört och de återkommer jag till. Vi har haft val till senaten också. Senatorer, det är 35 stycken som skulle väljas om eller väljas på nytt. Och här blev resultatet sämre för demokraterna än de hade tänkt sig och sämre än vad opinionsundersökningen hade förutsett. I talande stund så finns det 50 segrande republikaner och 48 segrande demokrater. Och sen finns det då två val, omval som kommer att ske i delstaten Georgia i den 5 januari nästa år. Om de båda går till demokraterna, då kommer demokraterna att kontrollera senaten med hjälp av vicepresidentens utslagsröst. Men min gissning är att republikanerna vinner minst en av de där två senatsvalen. Valen till representanthuset är likaså en besvikelse för demokraterna. De hade väntat sig öka majoriteten om de hade 235 röster förut. Så hade de hoppats på 240-245 och nu får de kanske 225. Och det är liksom en gåta för oss som följer USA. Hur kunde det komma sig att det gick så dåligt i kongressvalet när det gick relativt hyggligt i presidentvalet för demokraterna? Dessutom hade demokraterna väldigt mycket mer pengar den här gången än vad republikanerna hade. Och som Wall Street Journal har skrivit i en ledare, detta tar en gång för alla död på tesen att pengar avgör allting. Det vet jag inte riktigt, men det är liksom en gåta här varför det inte blev ett tydligare utslag fler demokrater där ändå demokraten vann presidentvalet. Jag tror att alla som lyssnar på det här funderar lite grann på vad som kommer hända i nästa steg. Och då är det ju då att för att den här transition ska komma igång på allvar så finns det en myndighet som heter General Services Administration som måste säga bu eller bä. Och vad gör General Services Administration? Den administrerar fastigheter. Det är statens fastighetsverk i mycket mer omfattande. Den gör en del andra saker också. Men ordföranden där, chefen där har till uppgift att säga att nu har en viss person vunnit. Problemet i USA är att det finns ju ingen formell domare. Det finns ingen valkommission eller valmyndighet. Utan hittills har det varit nyhetsbyrån AP och dess utslag som har avgjort. AP har sagt att Biden har vunnit, men ändå har inte den här personen som är chef för General Service Administration sagt att hon betraktar det så. Samtidigt håller alla delstater på att färdigräkna sina resultat och de bör vara klara kring månadsskiftet. Nästa steg är den 8 december. Då ska i princip alla
valresultat från alla delstater plus Washingtonområdet, District of Columbia, skickas till centrala befattningshavare. Och om alla delegationer är riktigt tillsatta, om det inte finns några juridiska eller politiska strider mellan olika myndigheter i delstaten, så är liksom presidentvalsresultatet redan klart. Men om det då finns två föreslagna delegationer från några delstater, till exempel en delstat som Michigan där guvernören är demokrat och där legislaturen styrs av republikanerna. Om det finns då två olika delegationer föreslagna, då kommer det beslutet att gå till kongressen när den sammanträder den 6 januari. Nästa steg är den 14 december, då sammanträder elektorskollegiet, alla de här 538 elektorerna. Återigen är det oproblematiskt, då blir det bara stadfäst. Och den 6 januari kan det hända en del. Jag ska inte gå in på mer detaljer, Christer, men jag kan om någon vill det. Alltså, det kan bli ganska komplicerat, den där behandlingen. Jag ska säga någonting innan jag lämnar ordet vidare om amerikansk utrikespolitik. Vi har ju ett antal experter på olika områden här, så jag ska bara säga några övergripande saker. Jag vill säga en sak om USAs demokrati först, Christer. Du ställde den frågan. Enligt min uppfattning innebär det här debaclet som nu detta är att den förlorade presidenten som har förlorat inte erkänner sin förlust. Det är en allvarlig utveckling för USAs demokrati. Det har inte inträffat i modern tid överhuvudtaget att en besegrad kandidat på detta sätt försöker sitta kvar i Vita huset eller i varje fall skjuta upp överlämnandet. Det är väldigt olyckligt. Joe Biden är enligt min uppfattning en traditionell amerikansk internationalist. Och institutionalist. Han gillar internationella institutioner. Han gillar internationellt samarbete. FN, WHO, Världshandelsorganisationen. De kommer att ses mycket mer positivt av en president Biden än det gjort av presidenten Trump. Och Biden har sagt att han kommer att återinträda i det internationella miljöavtalet som Gunilla sen kommer att prata mer om. Han har sagt att han kommer att återinträda i Världshälsoorganisationen tidigt. Så att det blir väldigt klara förändringar gentemot under Trump. Iranavtalet vill han gärna återinträda i någon form, och det har Ruspe någonting att bita i sedan han ska gå igenom detaljerna där. När det gäller relationerna väldigt kort med de tre stora motparterna eller medparterna, Kina, så har ju den politiska uppfattningen i USA ändrats under senare år. Från att man har trott på goda möjligheter till samarbete med Kina, så är det numera en konfliktfylld relation. Det här är en konkurrent, kanske rent av en rival, kanske rent av potentiellt en fiende. Och det tycker även majoriteten av demokraterna. Men jag tror att Biden kommer att föra en mjukare politik gentemot Kina ändå. Han kommer att samverka betydligt mer med de allierade än vad Trump har gjort. De här ensidiga utspelen kommer att bli betydligt färre. När det gäller Ryssland så kommer Joe Biden aldrig att stå och säga på någon presskonferens att han tror lika mycket på Vladimir Putin som han tror på de amerikanska underrättelseorganisationerna, som Trump sa 2018 i Helsingfors. Det kommer att vara en strikt politik mot Ryssland. Tidigare brukar jag säga att relationerna, den amerikanska politiken mot Ryssland var schizofren. Å ena sidan väldigt hårda restriktioner från kongressen framförallt, som Trump mycket tvingades föra igenom. Å andra sidan Trumps mer eller mindre vänskap med Putin, vilket ju är väldigt egendomlig i amerikansk tradition. Och när det gäller det sista då, relationen till EU som Björn F. kommer komma tillbaka till, så är det en väldigt skillnad mellan Trump och Biden igen. Biden är mycket mer positivt inställd till en internationell organisation som EU, är villig att förhandla på ett annat sätt, öppen. Men han kommer inte vara lika medgörlig som kanske Obama och tidigare presidenter har varit. Därför att handelsfrågorna har fått en annan dimension i amerikansk politik. Och alla amerikanska ledande politiker måste stå upp för amerikanska intressen på ett tydligare sätt. Inte America first, men inte heller att man liksom lägger sig ner för europeerna för samarbetets skull. Men jag tror alltså att som en helhet att USA kommer att vara mycket mer öppet för konstruktiva kontakter, för samarbete, för förhandlingar under Biden än under Trump, och de kommer att kunna göra det i olika internationella fora. Slut. Tack John. Då går jag vidare med Nikola och relationen mellan USA och Kina. Biden var ju tidigare vicepresident under Obama-administrationen, och det har ju hänt en hel del i relationen mellan Kina och USA under Trump-administrationen. Hur tror du att han kan trovärdigt representera den förändrade synen på Kina nu som president Biden?
Jag tror du får sätta på mikrofonen, Nikola. Absolut. Funkar det nu? Nu. Ja, jättebra. Tack så mycket. Jag ska också ge lite bakgrund till den här frågan i början. Alltså, vi pratar ju om relationerna till Kina ikväll för att många ser det som bland Bidens utrikespolitiska utmaningar, det ser det som högsta prioritet att fixa relationerna till Kina. Alltså det vill egentligen säga att stoppa försämringen av relationerna som har beskrivits som värst sedan deras diplomatiska relationer etablerades på 1970-talet. Och många talar om, som ni säkert vet, de nuvarande relationerna som det nya kalla kriget. Och det finns verkligen många problemområden, alltså till exempel, men inte bara inom ekonomi och säkerhetspolitik. Alltså när det gäller handel, teknologi, sen Hongkong, Taiwan, det sydkinesiska havet till exempel. Och sen kommer förstås också Trumps ofta rasistiska uttalanden under den senaste tiden i samband med coronapandemin och till exempel anklagelser att Kina har smittat världen med coronaviruset. Och Jan har redan pratat lite om förändringar i USAs utrikespolitik generellt och också mot Kina. Och de flesta observatörerna tycker dock att Bidens Kina-politik i sakfrågor kommer egentligen inte att skilja sig så mycket från den under Trump-administrationen. Och det är just på grund av den här förändrade synen på Kina i Washington från båda partierna, det republikanska och demokratiska. Och de, alltså bland partierna ser man den så kallad nya synen på Kina, vilket betyder att USAs politik ska bli mindre engagerande och mer konfrontativ när det gäller Kinas växande roll i världen. Man ser Kina nu allmänt som en strategisk konkurrent och man har även beskrivit Kina som en revisionistisk makt samtidigt med Ryssland. Och samtidigt som Jan har också sagt har majoriteten av den amerikanska befolkningen en negativ syn på Kina just nu. Joe Biden själv nu, han skrev i en artikel i tidskriften Foreign Affairs för några månader sedan att de Förenta Staterna behöver get tough, alltså bli hårdare mot Kina. För att annars kommer Kina att fortsätta stjäla teknologi och immateriella rättigheter från amerikanska företag, som han själv uttryckte det. Hans rådgivare säger att han kommer att fortsätta till exempel med den amerikanska regeringens kampanj för att konkurrera med Kina i strategiska högteknologisektorer som artificiell intelligens, quantum computing och 5G. För att minska kinesisk ekonomisk makt och inflytande och för att minska ömsesidigt beroende inom de här sektorerna. Och som vi alla vet, när det kommer till handelsfrågor så började Trump ju vad man har kallat för en handelskrig i januari 2018. Och efter ömsesidiga reaktioner ligger tullarna fortfarande på 2/3 av kinesiska importer till USA. Och även om de kom till slutet i januari 2020 till ett avtal, eller fas 1-avtal, så är de handelsmässiga konsekvenserna av coronapandemin, de har minskat avtalets betydelse just nu. Och vad det gäller de här tarifferna så kommer de alltså inte bara att försvinna under en Biden-administration, även om han har kritiserat Trumps handelskrig som kontraproduktivt generellt. Så hans kampanj har sagt att man ska omvärdera tarifferna och det alltså också för att demokraterna i kongressen har sagt att det ska sätta press på Biden att behålla en del tariffer för att skydda amerikanska arbetare. Och Biden själv har också pratat om jag tror det var 4 miljarder dollar Buy American plan, vad han har kallat sig, för att höja andelen inhemska produkter köpt av regeringen. Och alltså också kopplat till synen på Kina-kongressen så kommer Bidens Kina-politik enligt honom innehålla ett öppet främjande av mänskliga rättigheter och demokrati för att USA ska konkurrera igen med Kina om värderingar, inte bara om handel. Den här diskussionen är förstås också lite äldre i amerikansk politik mot Kina, men Trump hade ju ofta uttryckt sin beundran för autokrater som Xi Jinping. Biden har dock också sagt att han skulle vilja fortsätta att samarbeta med Kina när det gäller globala frågor, som att bemöta klimatförändringen, kärnvapenspridning och att bekämpa coronaviruset.
till exempel. Slutligen för att sammanfatta, alltså även om det kanske inte kommer så mycket ändring i viktiga sakfrågor, så kommer tonen och kommunikationsstilen säkert att ändras. Det har Jan också redan påpekat. Så många av Bidens rådgivare håller inte med om beskrivningen om relationerna som det nya kalla kriget, och de ser att det är orealistiskt att vilja koppla loss handelsrelationerna eftersom det finns för mycket ömsesidigt beroende för amerikanska företag. Och det tycker också att utförandet av Trumps handelspolitik har varit ganska kaotisk och att den har onödigt främjat USAs allierade som har också belagts med vissa strafftullar. Alltså en president Biden skulle bygga upp en global allians för att sätta press på Kina i olika områden på ett mer effektivt sätt. Så han skulle till exempel samarbeta med EU när det gäller teknologiska utmaningar och sen också styrka säkerhetsallianser i regionen. Som deterrence mot Kina, om man vill säga det så. Men han skulle också engagera sig igen i multilaterala regionala organisationer. Utan att det kommer att innebära ett krav på att välja mellan USA och Kina. Som det har ofta sett ut under Trump-administrationens agerande. När vi kommer tillbaka till den här frågan om hur ska Biden, som hade varit vicepresident under Obama, kunna trovärdigt representera den här förändrade synen eller den här tuffare politiken mot Kina. Det är precis en kritik Trump-kampanjen har framförts för att Biden stod för den tidigare linjen med syftet att engagera Kina i tron att det ska leda till mer öppenhet och slutligen demokrati i Kina. Men hans kampanj eller hans rådgivare har sagt att just precis för att han har varit mitten i att se det förändringar under Kinas president Xi Jinping som har lett till, till den förändrade amerikanska synen. Därför har han och hans rådgivare, som många har också varit aktiva under Obama-administrationen, lärt sig av tidigare falska förväntningar. Och redan under den andra hälften av Obamas tid som president hade man börjat adressera problemområdena som cybersäkerhet, Kinas territorialpolitik i just det sydkinesiska havet och sen också kinesiska investeringar i US-teknologi. Och Biden var den som var ansvarig för att kritisera kinesisk handelspolitik, men det gjordes framförallt genom WTO. Ja, jag stannar här. Tack Nicola. Då tänkte jag att vi går vidare till att se på relationen mellan USA och Ryssland. Och Martin, hur tror du att den relationen kan förändras med Biden som president? Ja, min bedömning och många andras bedömning är den att inga stora förändringar är att förvänta sig. Nuvarande konfrontationen, den nuvarande dåliga relationerna mellan Ryssland och väst har i grund och botten andra mycket mer djupliggande drivkrafter än vem som är president i Washington för tillfället. Det är klart att ett antal oförutsägbara händelser skulle kunna ändra den här bedömningen. Och det har vi ju sett under sista årtiondet med exempelvis Georgienkriget, Ukraina-kriget, ryska interventionen i Syrien. Som givetvis på sätt som tidigare kanske inte hade kunnat förutspås drev relationerna mellan Ryssland och väst i en ny riktning. Men den riktningen var alltid densamma. Det var en riktning mot en försämring av relationen. Och det är ju där någonstans nu i den jämvikten som relationerna har förblivit. Putin har väl gjort någon så här poäng av att inte gratulera Biden än så länge, utan man säger att man avvaktar tills det legala frågetecknen kring valet har rätts ut. Det behöver inte betyda särskilt mycket egentligen. Det finns ingen internationell lag som säger att ledare måste gratulera varandra. Men det är en typ av vinkning eller liten trollning om man så vill gentemot den amerikanska sidan. Och så länge amerikanerna har den här inrikespolitiska problematiken så kommer Ryssland kunna peka på det. Det är ju lättare också för USA att låta relationerna med Ryssland bero på ett annat sätt än med Kina som vi hörde. Där Nicola berättade intressant hur mångsidig den här relationen har blivit under de sista 30 åren. I jämförelse med Ryssland där det egentligen inte finns så många frågor som är centrala för USA i dagsläget. Men jag kommer tillbaka till de frågorna som trots allt är viktiga, för att Biden kommer ju såklart ha en mer traditionell amerikansk
utrikespolitik gentemot Ryssland i den tradition som har varit i alla fall legio sedan slutet av 90-talet. En del kallar den kanske mer moralisk. I jämförelse med Trump, som ju då, som också Jan Hallenberg var inne på, har haft en lite paradoxal politik mot Ryssland. Å ena sidan har han personligen då gärna lyft fram sina goda relationer och sin förmåga att förhandla och göra deals med olika ledare, inklusive Putin. Å andra sidan då så är det ju under Trump som USA har drivit upp sanktionerna mot Ryssland till nivåer som vi inte har sett sedan kalla kriget. 2017 års Katsa-sanktioner, men också det ökade militära närvaron i Östeuropa och sanktionerna mot Nord Stream 2. Och även om det är mångt och mycket är kongressen där det finns en större konsensus kring Ryssland än i Vita huset där som har drivit det här, så är det ändå Trump som också har behövt i slutändan spela med i den här tangon. Och den här kongressens konsensus då, den kommer ju inte att försvinna heller, utan här kommer republikaner och demokrater ha en viss samsyn. Och Biden kommer ju då förändra framförallt hur USA låter och hur man adresserar omvärldens olika händelser och en återgång till en mer traditionell konventionell diplomati som Ryssland också kommer enklare att förstå, och det kommer kanske betraktas som en möjlighet till en ny dialog på de frågor kring de frågor som trots allt är viktiga. Och bland det så finns det ju uppfattningen om Ryssland som ett allvarligt säkerhetspolitiskt hot, framförallt mot sina nära grannländer. Men det är ju också frågan om att om kärnvapen, där Ryssland är den största kärnvapenmakten i termer av stridsspetsar, och det faktum att Ryssland är permanent medlem av FNs säkerhetsråd. Och de här frågorna gör ju såklart att USA och Ryssland kommer att behöva ha en dialog, och man kommer fortsätta prata med varandra, men det kommer vara mindre över Twitter, det kommer vara mindre spontana och odokumenterade dialoger mellan Trump och Putin eller Biden och Putin, utan det kommer vara mer konventionellt. Och det kommer också vara med en stor nypa pragmatism och kanske skepsis. Putin har ju i stor utsträckning gett upp om att kunna ha goda relationer till västländerna. Avståndet är alldeles för stort i termer av politisk kultur, i termer av världsåskådning kring centrala frågor och värderingar. Och det gör ju att förutsättningarna för en reell förändring kanske inte är så stora som många vill tro. Och på samma sätt så var ju det en tröst för många av de som trodde att Trump skulle innebära en stor disruption i USAs relationer till Ryssland. Det har vi inte heller sett de senaste 4 åren. Utan tvärtom har det funnits just en kontinuitet. Men en fråga där förhandlingarna kan och relationerna kan ändå spela roll, det är väl just i nya startavtalet, rustningskontroll, frågan om kärnvapen, stridsspetsar, vapenbärare med mera. En rad centrala avtal som stormakterna, Sovjetunionen och USA ingick en gång under kalla kriget har ju lösts upp under de sista åren, och samtidigt har stormakterna börjat utveckla nya missilsystem med mera som kommer att behöva hanteras, den här obalansen. Och nya startavtalet är ju det som ligger närmast till hands. Här har ju USA från ett ryskt perspektiv ett trovärdighetsproblem, nämligen det faktum att det kommer ju finnas en misstanke om att en ny republikansk president om 4 år kommer att säga upp det här avtalet igen, ifall det är så att man inte tycker att det passar amerikanska intressen, ungefär det som hände i iranska kärnenergiavtalet när Trump tillträdde. Så för att sammanfatta kan man väl säga att det kommer säkert se en återgång till en viss typ av normal dialog och diplomati inom ramarna för en moralisk amerikansk utrikespolitik, och på samma sätt kommer vi se en fortsatt rysk så att säga kritik och avståndstagande mot säkerligen mycket av det USA kommer göra. Tack Martin. Jag tänker att vi ska gå över till Gunilla och ställa en fråga om Bidens klimatpolitik. Vad tror du att han kan göra och på just klimatområdet, Gunilla? Tack. Jo,
Bidens seger har ju en oerhört stor betydelse för klimatpolitiken. Många har ju också kallat det här för en historisk seger för klimatet. Och klimatet kommer att komma att genomsyra den här administrationens utrikes- och handelspolitik. Och det kommer också vara så att vetenskapliga fakta kommer att styra klimatpolitiken. Och Biden, han har ju gått till val på en väldigt offensiv klimatpolitik där hans valplattform innehåller den mest ambitiösa klimatplanen som en amerikansk presidentkandidat, i alla fall en mainstream presidentkandidat, någonsin har haft. Och han planerar ju då att göra väldigt stora investeringar för en grön omstart efter pandemin. Där då klimatet blir en del av ekonomin och en del av återhämtningen efter pandemin. Så tanken är då att man ska sänka utsläpp och skapa jobb. Och sen har man ju då det här internationella klimatsamarbetet där det är en väldigt god nyhet då att USA kommer att återinträda i Parisavtalet. USA lämnade ju formellt Parisavtalet dagen efter valet, alltså 4 november förra veckan. Och vilket var ett av Trumps vallöften. Och idag är ju nästan 200 länder, nästan alla världens länder är ju med i Parisavtalet. Men just nu så är ju då USA, alltså världens största ekonomi och världens näst största utsläppsland, inte med. Så att det har ju otroligt stora konsekvenser att de kommer att återinträda i avtalet. Det har ju Biden lovat att göra så snart som möjligt. Han har ju till och med sagt att han ska göra det som sin första dag som president. Sen tar det väl 30 dagar innan det kan ske. Men det kommer ske i början av presidentskapet. Sen har han också lovat att USA ska börja och återigen betala sin andel till den här gröna klimatfonden som hjälper fattigare länder till att klara omställningen. Och det här är ju också oerhört viktigt, alltså en viktig del av klimatpolitiken på internationell nivå. Han har också satt upp ett mål om att USA ska bli koldioxidneutralt till 2050. Och i och med det här så säljer han sig då till EU och Japan och Sydkorea och även Kina som då har lovat att bli koldioxidneutralt till 2060. Och det innebär i sin tur att de här länderna, de står ju då för 2/3 av världsekonomin, och när de då gör åtaganden om att bli koldioxidneutrala så gör det att Parisavtalets mål är inom räckhåll för första gången. Så nu pratas det om att det här är en slags historisk vändpunkt för Parisavtalet. Och det betyder ju då att de här viktigaste aktörerna och de stora utsläppsländerna, de går ju då åt samma håll i det internationella klimatsamarbetet. Så det här gör ju då i sin tur att utsikterna för nästa års klimattoppmöte, att de ser ganska ljusa ut. I alla fall mer ljusa än på länge. Och i år så skulle det här stora klimattoppmötet COP26 ha ägt rum i Glasgow nu i november. Men på grund av pandemin så har det här skjutits upp till nästa år. Och då ska länderna ska i alla fall komma in med skärpta klimatplaner inför det här mötet. Och det som Biden kommer att göra är att han ska presentera den amerikanska klimatplanen med skärpta ambitioner. Och det kommer han försöka göra i så pass god tid före det här COP26-mötet för att försöka få en slags större ambition och mer gnista i mötet och inspirera andra. Sen kan man också säga att han kommer troligen då samarbeta nära EU och Kina inför det här mötet, och även Storbritannien som står som värd för mötet. Sen kan man ju säga att nyckeln till att vara trovärdig inom internationell klimatpolitik, det är ju att kunna genomföra inhemska utsläppsbegränsningar, och det här gäller ju då framförallt för de stora utsläppsländerna som Kina och USA. Och det finns ju en hel del saker som en amerikansk president kan göra, men samtidigt så de här stora investeringarna som jag nämnde i början, de här investeringarna för att göra en grön omstart, de kommer ju senaten att behöva godkänna. Och klimatfrågan är, som de flesta vet, starkt polariserad i USA. Och om republikanerna då kontrollerar senaten så kan Biden då möta ett hårt motstånd mot det här. Så det kan då stöta på patrull helt enkelt.
Det gör det ju mycket svårare att genomföra de här ambitiösa utsläppsminskningarna som han då har i sitt paket. Och de kan förhalas eller förhindras. Och just den här gröna omstarten efter pandemin då kan bli liksom lite hängande i luften. Samtidigt så ska man ju komma ihåg att det finns då vissa republikanska senatorer som har en mer klimatvänlig linje. Och det kan då så finnas möjligheter att bygga olika koalitioner av olika slag och försöka komma runt de här frågorna och polariseringen. Det har skett tidigare kring frågor som alltså förnybar energi, elfordon och energieffektivisering till exempel. Sen en annan bit som kanske inte direkt kommer att göra frågan mindre polariserad, men det är ändå ett sätt att stärka alltså klimatpolitiken, det är ju att Biden skulle kunna formalisera ett samarbete med städer och företag. För många amerikanska städer och företag, de satsar ju redan på en övergång till förnybar energi och de spelar en väldigt stor roll i omställningen. Så att det är också ett område som skulle kunna utökas. Men som sagt, Parisavtalet är ju då någonting som Biden kan göra på egen hand som president och det kommer han ju göra också. Tack. Tack Gunilla. Jag tänkte att vi skulle gå till Mellanöstern och egentligen kärnteknikavtalet då som Trump-administrationen lämnade och sen har man haft en politik av maximum pressure mot Iran. Jag tänkte fråga dig Rospe, vad tror du kommer hända där? Kommer Biden att komma tillbaka till kärnteknikavtalet och i så fall hur enkelt kommer den processen se ut? Tack, ja det är en sån här fråga där man tänker att eftersom Biden själv också har skrivit en artikel och sagt att han vill komma tillbaka till avtalet att det borde vara relativt enkelt. Eftersom en hel del av avtalet bygger på presidentämbetet och inte på kongressen. Men som vi alla vet så är USA det är liksom en stat som är mer som en oljetanker. Så det är inte så enkelt när det sen kommer till kritan att förändra den här typen av saker. Dels har det att göra med att Trump har lagt in en massa nya sanktioner. Och en massa försåtminering kan man säga inom byråkratin som gör att det inte är så lätt. Det är det ena. Och det andra är ju att det finns en tendens i Washington att tro att man är världens mitt. Och det gör att det finns folk redan nu kring Biden som tänker att allt det tryck som Trump har byggt upp mot Iran borde man faktiskt nyttja i en förhandlingssituation istället för att bara så att säga ge upp det trycket genom att gå tillbaka till avtalet. Så att man kan säga att det finns en frestelse här som han kan falla för att istället för att gå tillbaka till avtalet tro att man kan få ut mer än vad avtalet gav genom att nyttja det faktum att Trump byggt upp allt det här trycket. Kruxet med den kalkylen såklart, som ofta är med Washington, det är att man grovt överskattar sitt eget övertag och underskattar motpartens sturighet i att vilja hålla fast vid sin position. Och jag tror att en sån sak som Martin var inne på när det kommer till Ryssland, men som också gäller här, det är just det här med trovärdigheten. Det vill säga att USA har i princip ingen trovärdighet i Teheran av det simpla skälet att man gav upp ett avtal man själv var med och skriva. Och iranierna är väl medvetna om att om Biden inte blir omvald om 4 år, om man står inför Trump 2 eller Ivanka eller i princip vem som helst annars från den republikanska sidan, ja då är man tillbaka igen i en situation där sanktionerna kanske återinförs. Och den typen av jojo, det är så att säga, man förlorar mer på att ge sig in i det och sen hamna utanför igen än att bara helt enkelt vara mycket avvokt skeptiskt inställd redan nu. Så att jag tror att vad Biden kommer behöva inse rätt snabbt när han kontaktar iranierna, att de är villiga att förhandla om lite allt möjligt, men först måste man så att säga ha det ursprungliga avtalet i hamn. Och det är det som är problemet för USA just nu, det är att det ursprungliga avtalet byggde på att presidenten kunde göra undantag från kongressens sanktioner mot Iran genom att ge dispens. Och det kommer i längden inte att vara tillräckligt bra. Därför att nästa president kanske inte gör det. Så att där finns det liksom, även om man vill komma tillbaka till själva avtalet, så finns det saker som man kommer att behöva göra som jag tror många i Washington ännu inte riktigt har insett. Då finns det en liten detalj, om man så vill kalla det så, i avtalet. Och det är ju det faktum att enligt avtalet så ska ju USA faktiskt ge upp sina sanktioner. Inte bara ge dispens från dem, utan faktiskt lyfta sina sanktioner år 8 i avtalet. Och för den som då hållit koll på kalendern så är det alltså så att i oktober 2023 så ska alltså USA ha lyft sina sanktioner.
inte bara ge dispens ifrån dem. Så om Biden kommer tillbaka till avtalet nu och tänker sig att man nu hädanefter ska följa avtalet punkt i pricka, så finns det en enorm utmaning i detta. Och då, den utmaningen finns det till och med om han vinner senaten. Därför att en hel del av demokraterna i kongressen var emot avtalet när det skrevs. Så att det är inte så att säga, även där finns det saker som är utmaningar oavsett om man går vidare bortom avtalet. Sen kan man bara säga, för att vara lite optimistisk också, att om man går tillbaka till avtalet i någon form så finns det utrymme för att förhandla om andra frågor. Det har ju varit kritik mot avtalet att den tar inte upp saker och ting som Irans missilförsvar eller dess verksamhet i Syrien och så vidare. Så det finns andra saker som man definitivt vill förhandla om. Men man kan inte komma dit hem förrän man har visat att man kan gå i god för det man skrev under 2015. Och så ska man också komma ihåg att det är inte bara i USA det finns politik. Den iranska presidenten sitter bara till augusti nästa år. Och det är val i juni. Så med andra ord så är Irans övergång från en president till en annan sker nästa sommar. Och med Biden så kanske de som står nära den nuvarande presidenten, som har skrivit under avtalet och propagerat för den här förhandlingslösningen med USA, de kanske har en chans att ställa upp en kandidat som har någon minimal möjlighet att vinna presidentämbetet. Men med största sannolikhet så kommer Trumps arv i Iran vara att nästa president är mycket, mycket mer hårdför, mycket, mycket mer skeptisk och mycket, mycket mer svårflörtad i en eventuell förhandling med USA. Yes. Tack Rospe. Då ska jag vända mig till Björn. Med frågan, kommer USA tillbaka till Europa nu? Är allt förlåtet? Ja, tack. Det kan man fråga sig. Lite så är det väl, att det finns en förhoppning om det. Samtidigt så har ju Europa förändrat sig ganska mycket, framförallt samarbetet inom EU under de åren som har varit. Så att i den mån USA kommer tillbaka så är det inte riktigt till samma Europa. De har inte stått still. Men först av allt så tycker jag det är värt att påpeka att det här är ju ett nästan existentiellt val för många europeiska länder. Man har följt det extremt noga, haft stora förhoppningar, och det är också väldigt känsligt hur man förhåller sig till det. I flera länder har det växt frågor kring exakt när man själv ska kommentera den här processen. Den slovenska premiärministern gjorde ju bort sig i bemärkelsen att han väldigt tidigt utropade Trump som segrare, ägnade sedan 2 dygn åt att sprida olika former av konspirationsteorier och sen lite surmulet skrev någonting om att det kanske var så att Trump eller Biden skulle ta vid, och det här har han fått väldigt mycket kritik för. I Estland har redan en minister avgått som uttryckte sig om att Biden var korrupt och att det här inte var bra, vilket då såg som ett hot mot Estlands säkerhetspolitik. Så relationen till USA är extremt viktig och också extremt laddad i många europeiska länder. Sen kan man ju säga att det ändå är en ganska stor skillnad mellan Europas länder. Jag skulle säga att de mest positiva är väl kanske Frankrike, Tyskland, som dels har haft, framförallt Tyskland, haft en väldigt svår resa under Trumps år. Rent personligt för Angela Merkel, även om hon kanske inte tar åt sig så mycket, så har det varit en väldigt svår relation där Trump hela tiden har pekat ut både Europa som helhet, men framförallt Tyskland som en liksom tjuv i olika sorters relationer, att de utnyttjar USA. Jag kan tänka mig att nu när Merkel ska planera att lämna nästa år, att det ändå känns skönt att kunna göra det under något sån här ordnade former än om det hade varit under en Trump 2. Man kan också säga att Tyskland som land är väldigt beroende på den formen av vision som Biden ändå manifesterar och representerar, det vill säga att tro på någon sorts internationalism, institutioner, NATO, men också kopplingen till USA. Det som Trump inte har levererat på, för att uttrycka sig diplomatiskt.
Även skulle Frankrike är man nog andas man ut. Frankrike och Macron är ju en politiker som har investerat ganska mycket i Trump, bjudit in honom till militärparader och ändå försökt att förhålla sig konstruktivt till den här presidenten, men det har inte riktigt gett någonting. Man har inte fått stöd, det var ju symboliskt illa när de lämnade Parisavtalet. Man har inte fått stöd i olika element av sin säkerhetspolitik, och till det kan man lägga liksom kommentarer om att NATO är hjärndött och så vidare, som Macron fick kritik för. Lite magstarkt kanske att just Trump kritiserade honom för det, men likväl, det har varit ett antal då policy-konflikter mellan länderna. Samtidigt kan man säga att Frankrike kanske också hade haft mer framgång i några av sina prioriteringar inom EU med en mer liksom, ska säga, aggressiv industripolitik och en mer radikal form av strategisk autonomi, att Europa ska vara mer självständigt från USA. Hade förmodligen varit lättare att driva som ett policyprojekt under ytterligare en Trump-administration än vad det är med under Biden. Men på det hela så tror jag ändå att man tycker att det är väl värt att ha Biden. Sen finns det ju andra länder som då såklart är mindre nöjda i Europa. Jag tänker på Ungern och Viktor Orbán, eller mer kanske då personer och regimer som har varit på en resa de sista åren mot en mer auktoritära tendenser och fått antingen total tystnad eller till och med tumma upp från Trump. Och där tror jag det blir förändring nu med Biden. Det är nog mer troligt att USA återgår till en roll att peka finger och bevaka både mänskliga rättigheter, pressfrihet och så vidare på ett sätt som Trump aldrig var särskilt intresserad av. Så där finns det nog en viss oro, och det är ju ingen slump att det har varit färre och mindre hjärtliga gratulationer till Biden från de hållen. Om man tittar på EU som organisation, så Jan var inne på det här att Biden såklart är mer av en institutionalist. Och jag tror man kan förvänta sig en mycket mer av en konstruktiv ton till EU som organisation. Och absolut inte den här retoriken som ändå färgade Trumps tid om att EU var en sorts en fiende och att EU hade skapats för att på olika sätt liksom snå åt sig av USAs rikedom. Så där kan man ju förvänta sig en mycket mer konstruktiv ton. Sen kan man diskutera vad som i praktiken kommer att göras annorlunda. Tittar man till exempel på säkerhet så började ju mycket av den politiken av att ta hem amerikansk trupp eller att omrikta intresset österut mot Asien under Obamas tid. Och det är någonting som har föregåtts av diskussioner under många presidentadministrationer. Så att finns väl ingenting som säger att det inte egentligen skulle kunna fortsätta, men däremot i en mer konstruktiv inramning. Jag kan tänka mig att Biden kommer att ha mindre fokus på, även om han kommer att behöva se att européerna anstränger sig, så kanske på lite olika punkter. Trump var ju extremt inriktad på just den här vilken del av BNP man lägger på NATO, och såg det nästan som sina pengar som andra inte betalade in, och att det därmed uppstod någon sorts skuld till USA. Jag kan tänka mig att Biden kommer vara mer intresserad på sikt i alla fall att européerna faktiskt drar sitt strå till stacken när det gäller relationen till Kina, och det vill säga mer av den här geoekonomiska omställningen än exakt hur mycket man lägger på sitt försvar i Europa. Men det kommer också vara av relevans fortsatt såklart. Vad man kan uppnå med handel, där var man ju väldigt nära med TTIP under slutfasen där av Obamas andra administration, att ändå nå i hamn, och det här sågs ju ofta som en sorts geoekonomisk konstruktion. Hillary Clinton talade om att vi behöver ett sorts ekonomiskt NATO, och det tror jag färgade synen på TTIP. Nu blev det ju inte av, och jag undrar om man egentligen har någon chans att återupprätta det här. Jan var inne på att handel på ett helt annat sätt har politiserats i USA, och det tror jag stämmer, och framförallt om inte Biden får senaten med sig, så är det väldigt svårt att åstadkomma någon reell långsiktig förändring utan lagstiftning. Men det skulle sägas att även har förändrats i Europa. Det har varit extremt svårt att få igenom frihandelsavtal i Europa de senaste åren. Så jag är ganska skeptisk till att den här sortens stora övergripande avtal som man siktade på förut med USA för att liksom skapa en nästan då geoekonomisk aktör är möjligt.
under den tiden man har framför sig nu. Framförallt att man inte riktigt vet hur länge det håller i sig. Jag tror att det finns en, självklart har Biden mycket mer av trovärdighet i sin relation till Europa, men det finns också en osäkerhet i Europa hur länge det här håller i sig. Hur kommer nästa amerikanska president att förhålla sig till oss och vår säkerhet? Så på det sättet har ju Trump, tror jag, att det kommer finnas ett arv som lever vidare av en viss osäkerhet kring USAs roll. Sen är det ju såklart hans grundläggande då inställning till multilaterala institutioner är ju positivt för Europa. Det någonstans bygger det upp en världspolitisk logik där Europa och EU kommer ha lättare att hävda sig än i Trumps värld av liksom bara maktpolitik mellan olika strongmen. Så det passar ju Europa bättre. Men än en gång, frågan är hur effektiv Trump kommer vara där, med tanke på att man skulle kunna tänka sig att det blir en ganska inåtriktad period i ett ganska delat land som måste enas. Jag vet inte riktigt vad man egentligen kan förvänta sig av USA när det gäller det multilaterala. Men som övergripande trend kan man väl säga att Trump lyckades någonstans ena två stycken fraktioner i Europa, de som brukar kallas då Atlanticists och Europeanists, de som konsekvent tycker att Europa borde vara en allierad till USA, atlantisterna, och då den motsatta gruppen som ofta har drivit på för att Europa ska bli mer självständiga. Och den här diskussionen nu om strategisk autonomi är en diskussion som har funnits men under olika namn under en lång tid, såklart. Och Trump lyckades liksom förena de här grupperna där båda egentligen delade insikten att Europa måste ha mer av egen kapacitet. För atlantisterna så var det här förklaringen till det var att vi måste helt enkelt bli en mer relevant partner nu när Trump inte tar någonting för givet. Han är inte nostalgisk, han bryr sig inte om gamla relationer och så vidare. Så vi måste helt enkelt bli en bättre partner, eftersom i den här mer transaktionella logiken som Trump förespråkade så måste vi ha något bättre att bjuda på. Medan de då mer kritiska europeerna tyckte att nej, men vi måste ha mer egen kapacitet som ett alternativ, som hedging här för man vet inte vad man har Trump, vi kanske inte kan lita på honom. Och den tror jag, den här liksom samsynen tror jag kommer bestå även under Biden, det vill säga att de som nu vill återupprätta och återbygga den transatlantiska länken vill ändå ha ett starkt Europa med stark egen kapacitet, och det är det Biden har uttryckt sig positivt kring tidigare också, helt enkelt för att bli en bättre och mer effektiv partner. Men de som tidigare var tveksamma, många kommer fortsätta vara tveksamma till att till exempel, hur ser nästa amerikanska president ut? Vad kommer hon eller han ha för perspektiv? Är det rimligt att vi har den här sortens liksom existentiella kriser var fjärde år över vem som ska skydda oss? Nej, vi måste ha mer egen kapacitet. Så att jag tror att den samsynen om att Europa måste kunna ta mer ansvar för sig själv och för sin region, den kommer att bestå även under president Biden. Så det var några av de långsiktiga trenderna. Sen en annan liksom som har målats ut som en förlorare är ju Boris Johnson och Storbritannien under Brexit. Och där kan man väl lite förenklat säga att kanske hade Trump varit marginellt bättre på kort sikt men relativt farlig för Storbritannien på lång sikt, och det är väl då tvärtom med Biden. Det kan gnissla lite i början men på lång sikt så står ju han för någonting bättre. Och med det menar jag helt enkelt att Trump var ju väldigt positiv till Brexit. Han var positiv till en hård och avtalslös Brexit. Han liksom peppade Boris Johnson kring det här vid flera tillfällen. Och han var också signalerad att han skulle kunna tänka sig snabbt handelsavtal och att mellan Storbritannien och USA, vilket på något sätt man skulle kunna se som i alla fall en symbolisk vinst för Storbritannien, även om det i reda pengar skulle göra väldigt lite för att i jämförelse med hur mycket de förlorar på att lämna EU. Men symboliskt hade det kunnat vara viktigt. Men på lång sikt så är det ju väldigt svårt att se att Brexit skulle kunna bli någon succé under Trumps fortsatta styre. Trump har ju med liksom stor precision just valt att nedmontera de globala institutioner som till exempel Världshandelsorganisationen, som Storbritannien är helt beroende av om man vill kunna verka som en ändå liten aktör på världsmarknaden i sig själv liksom, utan EU.
Så att det hade blivit en hård långsiktig utveckling. Med Biden så får man ju någon som inte är särskilt förtjust, han har sagt flera gånger i Brexit som idé, som dessutom har väldigt starka kontakter med Irland och har sagt att han kommer hålla hårt på att man inte rubbar på den här Good Friday Agreement och relationen mellan Irland och Nordirland. Att man inte vill ha någon hård gräns där, och han kommer även sätta det som ett villkor, eller i alla fall det kommer vara en faktor när man så småningom förhandlar ett handelsavtal mellan USA och Storbritannien. Och det här är såklart beska besked för Johnson, men det förändrar egentligen ingenting, tror jag, på kort sikt. På lång sikt så är det klart att Biden står för en politik som är mer gynnsam för Storbritannien, och de har mer gemensamma långsiktiga intressen av ett både vad gäller säkerhet och multilateralt samarbete. Sen så tror jag att någonstans så påverkar det väl också självbilden lite. Under Trumps 4 år så fanns det ju ändå någon form av special relationship fortfarande som britterna, mycket mer än amerikanerna, tycker om att prata om. Jag menar, de här två processerna, Brexit och Trumps tillträde, var ju kopplade både i tid och någonstans, även om de är två olika processer, de hade vissa likheter. Och det var där kan man säga att den här speciella relationen mellan Storbritannien och USA under Trumps tid mer har färgats av det här med gemensamma projekten att ta tillbaka kontroll och det lite populistiska politiken, i alla fall i förhållande till internationellt samarbete. Nu tror jag Storbritannien kommer att få vänja sig vid att det inte riktigt finns någon special relationship med Biden. Han verkar ganska osentimental till det här och har ju snarare indikerat att han kommer ha med alla stora europeiska länder att göra, och även med den europeiska unionen, för att det förmodligen är ett enklare sätt att hantera Europa för USA. Och det var ju också Storbritanniens roll tidigare, att kunna liksom leverera Europa till USA. Det kan man inte göra längre, för man är inte med i EU. Man har färre verktyg att göra det i alla fall. Så Storbritannien blir helt enkelt en mindre viktig spelare från ett amerikanskt perspektiv. Och därmed, i den mån man kan prata om en sorts speciell relation, så har den helt enkelt mindre värde för USA. Så att för Storbritannien så på sikt tror jag ändå att det var ett bra val, men de kommer nog också få välja sig med en sorts normaliseringsprocess där de blir ett av flera europeiska länder som försöker att ha en relation till USA. Och det kanske också är bra. Sen är frågan vem som tar deras plats. Kommer det bli mer Tyskland? Kommer någon annan få en speciell relation till USA? Eller är det snarare EU och USA som kommer gå fram och ha någon sorts speciell relation? Eller är det kanske ingen i Europa i framtiden som har en särskilt speciell relation till USA? Det får tiden utveckla. Tack, jag tror jag stannar där. Tack så mycket, Björn. Jag skulle faktiskt vilja ställa en fråga som jag ställer till alla i panelen. Och den frågan är: hur förutspår ni att USAs globala roll kommer att förändras med Biden i Vita huset? Jag vet inte vem som känner sig. Jag kan börja om du vill. Ja. Jag tycker vi har varit inne på det. Alltså, det blir en mer traditionell internationalistisk inriktning med de centrala organisationerna som viktiga, de stora staterna, mera diplomati. Men jag tror att både Ruspe och Martin i varje fall var inne på det där, att det har kostat USA väldigt mycket, att USAs trovärdighet när det gäller att ingå internationella avtal och som sen hålls över tid. Att Trump är beredd att riva upp de här, det kommer att få kostnader inte bara för USA under Trump utan även för framtida relationer. Och det är problematiskt både i relationen till Iran, relationen till Ryssland och kanske i relationen till Kina, Nikola, också. Men jag tror att Rosberg var inne på det också, att man tycker i USA att nu återinträder vi i världen och alla kommer att ta emot oss och falla Biden om halsen och tycka att nu har den förlorade giganten kommer tillbaka. Det kommer inte bli på samma sätt, därför att världen ser annorlunda ut, USA ser annorlunda ut, USAs anseende är mindre. Jag vill bara tillägga en sista sak, och det är ju det att när vi talar om presidentens makt och sådär, så vill jag erinra om den stora statsvetaren Aaron Wildavskis artikel The Two Presidencies. USA president i utrikespolitiken är oerhört stark. Det krävs väldigt mycket för att gå emot hans vilja i det här fallet.
I inrikespolitiken är det mycket mer komplicerat och mycket svårare att få igenom. Vi har varit inne på det. Däremot har ju presidenten, som Gunilla nämnde lite kort, just möjligheter i miljöpolitiken att ta bort ett antal regleringar, ändra ett antal regleringar som Trump har infört. Men det finns stora begränsningar i den inrikespolitiska reformförmågan för Biden, tror jag. Lite så. Tack Jan. Rosbe. Jag tänkte bara knyta an både till frågan men också till någonting som Jan var inne på nu. Man kan ju också vända på det hela och säga att kan man egentligen göra skillnad mellan inrikes- och utrikespolitik idag på det viset som man kanske kunde för sig 30 år sedan? Alltså tittar vi till exempel på hur amerikanska kongressen har försökt agera utrikespolitisk spelare, så kan vi se att ända sedan 90-talet så är det ju framförallt kongressen som genomför sanktioner på diverse länder. Så det var en enorm explosion av sanktioner till höger och vänster. Och det var ju delvis ett sätt för USA som land att försöka påverka länder utan att dra i krig med dem. Men det var också ett sätt för kongressen, framförallt ofta när det var republikanerna som styrde den, att försöka kringskära den makt som då konstitutionellt presidenten har. Så jag menar, om man går tillbaka till 90-talet så kan vi se hur Jesse Helms och Clinton trätade om vilka länder som skulle sanktioneras och varför och hur länge och så vidare. Så att frågan är liksom om den uppdelningen går att upprätthålla. Men tillbaka till frågan. Man kan ju säga att Biden, bortsett från att han måste ta itu med 4 års haveri under Trump, kommer egentligen att behöva ha samma samtal som Obama försökte ha inrikespolitiskt i USA om vad USA utrikespolitiskt är kapabel till. Det vill säga, tittar man till exempel på diskussionen gentemot Mellanöstern men även mot andra ställen, så försökte Obama till viss del och på något vis klargöra framförallt för etablissemanget i Washington att USA kan inte vara överallt på samma sätt som man tidigare hade varit. Därför det har man inte råd med. Och då är frågan, hur ska man lead from behind eller hur ska man ingå i partnerskap som gör att man blir en spelare bland flera, kanske en framträdande sådan, men inte längre den enda spelaren som på något vis sätter agendan. Därför det kommer USA inte ha råd med. Och den konversationen gick ju inte särskilt bra för Obama. Och det har dels då att göra med, om man tittar på Mellanöstern till exempel, att många länder där är allierade med USA förväntar sig att USA agerar säkerhetsvakt åt dem. Och i gengäld köper en massa vapen från USA som de kanske inte själva vet hur man ska använda. Men de har köpt dem i alla fall, så någon i USA har fått ett jobb. En fabrik funkar och någon senator blir omvald. Ergo, nu vill vi stå under ert säkerhetsparaply, så att säga, ifall det skulle hetta till hos oss. Och det där är saker och ting som Obama delvis försökte liksom komma lite grann ifrån. Och det ledde till en enorm motreaktion från Saudiarabien och Förenade Arabemiraten. Men det ledde också till en enorm motreaktion i Washington. Därför att det finns ju krafter både inom demokraterna och även utanför demokraterna bland republikanerna som inte riktigt vill inse eller acceptera att USAs roll i en multipolär värld, alltså en värld med många stormakter, inte längre kan vara den enda spelaren på spelplan. Och såg det mer som ett svek från Obama. Men egentligen vad det handlar om var att han var ju bara en rationell kalkyl. En rationell kalkyl av vad har vi råd med? Och framförallt, vad är befolkningen villig att acceptera? Så USA kommer inte kunna dra i krig lite varstans för att markera en viss position. Därför att det inrikespolitiskt bland befolkningen inte är acceptabelt. Och den konversationen har inte försvunnit. Utan den konversationen kommer ju komma tillbaka nu med Biden. Och han kommer att hantera det faktum att inte ens han, bara för att världen är tacksam för att han har tagit över efter Trump, plötsligt kan liksom komma och göra allting som inte ens Obama hade råd att göra. Ja, tackar. Då tänkte jag gå över till publikfrågor. Och vi har fått den här från Richard Nätjehall. Vad ser ni att Biden-administrationen kommer att få för avtryck i klimatfrågan? Med en möjlig delad kongress, konservativ högsta domstol och över 70 miljoner röstande på Trump som ifrågasatt klimatförändringarna och inte sällan vetenskap överlag. Vad bedömer ni att den nya administrationen kommer att kunna åstadkomma på kort och på lång sikt? Då kanske frågan först och främst går till dig, Gunilla. Ja, tack. Det är en jätteintressant och viktig fråga. Jag var väl inne lite på den, tror jag, när jag pratade om att, och Jan har ju också varit inne lite på det, att det finns en hel del som en amerikansk president kan göra på egen hand, men att samtidigt så kommer det ju vara mycket som är svårt i det här, eftersom man vill göra en så stor satsning på klimatet, och klimatet är
precis som nämns här, väldigt polariserat, så blir det ju svårt att driva det. Men jag nämnde väl också det, att alltså en väg runt där kan ju vara att skapa olika koalitioner. För det är ju som sagt att även om senaten då är polariserad och det finns många klimatskeptiker, så finns det ju också vissa senatorer som är mer klimatvänliga, och man har ju samarbetat kring frågor som förnybar energi till exempel. Så att det finns också en ökad efterfrågan på den här gröna omställningen även här. Men det är inte lätt, och det är just det här, som sagt, det internationella klimatsamarbetet och Parisavtalet kan ju Biden till viss del då driva som president. Men sen ska ju då avtal och så vidare genom senaten, och det blir ju kanske mer problematiskt. Och samma sak som att för att vara en ambitiös aktör på liksom den internationella arenan, så måste man ju då man måste skapa en trovärdighet genom att införa de här inhemska utsläppsbegränsningarna och nå de här målen om koldioxidneutralitet som man har satt upp. Annars blir det ju svårt att utöva just det. Så att det är lite, det blir tufft tror jag, men det finns ändå, samtidigt så blir klimatfrågan mer och mer angelägen, och den påverkar ju fler och fler, och det kan ju komma till sådana här stora händelser som kommer att göra att fler faktiskt blir tvungna helt enkelt att förhålla sig till den här frågan och förändra sig. Tack. Tackar. Då har vi en fråga från Frank Bell, fråga. Hur bedöms Biden-administrationen hantera amerikansk handelspolitik, i synnerhet vad gäller handeln med EU och med Kina? Jag kan säga någonting inledande igen då, övergripande. Jag tror, som både Björn och Nicola var inne på tidigare, att det finns väldigt mycket som har fastlagts nu som är annorlunda än tidigare, som det blir svårt för Biden att ändra i grunden. Det finns en konflikt med Kina när det gäller handelsrelationerna. Biden kan inte avskaffa alla de här tullarna som Nicola var inne på, utan han måste förhålla sig till att i den övriga politiska kontexten finns en sån negativ inställning till Kina. Och just det faktum gör ju att det är svårt att omedelbart se möjligheterna att hitta nya handelsavtal, därför att den inhemska politiska klimatet ser ut så att det är svårt att få det accepterat. Samtidigt har ju presidenten alltid möjligheter att manipulera och hitta liksom mindre avtal, som Trump ju gjorde, utan att behöva gå till kongressen. Så att det finns vissa möjligheter, men jag tror att det blir mycket kontinuitet i relationerna till Kina när det gäller handeln. När det gäller EU så tror jag på större möjligheter till förändring, som Björn har varit inne på. Ett helt annat förhandlingsklimat. Men inte heller där, som jag sa förut, så kommer man återinträda till det gamla, utan att USA måste stå upp för sina intressen på ett tydligare sätt än vad Trump har påstått att olika presidenter har gjort tidigare. Och det har fått en resonans, en genkläng i amerikansk politik, som gör att hans manöverutrymme även i relation till en vänskapligt inställd organisation som EU blir svårare. Jag vill bara påpeka det där om utrikes- och inrikespolitiken igen. Ja, Ruspe, det finns sanktioner, men skillnaden är fortfarande jättelik. Det är det område där kongressen har återtagit en del av sin tidigare inflytande, ja. Men på övriga områden finns fortfarande väldigt stort spelrum för president. Slut. Ja. Någon ytterligare som vill kommentera den frågan? Jag kan bara kort tillägga där, alltså att många har ju förutsagt att om Biden kommer att vinna, så kommer den här splittringen bland demokraterna när det gäller handelsfrågor bli ett stort, alltså det kommer bli en svår fråga för partiet och för presidenten att hantera det där. För att den har funnits ganska lång tid, men och kanske Trumps politik mot Kina har kunnat ena dem också lite bakom den här frågan, men nu behöver de uh, uh,
behöver de diskutera den här frågan nytt. Så det kommer inte att bli så lätt här att mjuka upp den här politiken som Trump har fört. Ja, tackar. Jag kommer in kortare, Christer. Ja, ja. Att det finns ju en jag tror också att den här relationen till Kina kommer att bli avgörande för europeiska länder, och där är frågan vad Biden kommer att nöja sig med för form av solidaritet från europeer. Som Jan och Nikola var inne på, det är klart att det finns USA måste tydligare stå upp för sina intressen, och det finns ett antal såna handelskonflikter framöver, till exempel europeisk beskattning av stora amerikanska IT-företag som ligger i korten. Svårt att se att Biden liksom bara kan bjuda på det, så att säga, utan här finns det ju liksom konflikter. Sen tror jag det finns mycket mer god vilja framöver att ändå inte låta dem blomma över, och den goda viljan var ju helt frånvarande under Trump, men grundkonflikterna finns ju kvar. Men just solidariteten i någon sorts strukturell maktkamp med Kina tror jag blir en springande fråga här. På vilket sätt kommer Europa att liera sig med USA? Man kan jämföra med situationen under kalla kriget, där ändå en förutsättning för amerikansk stöd för europeisk integration och för amerikanskt säkerhetsskydd, nukleära skyddet och så vidare, det var ju ändå europeisk solidaritet i bemärkelsen att man dels var en sorts var en allierad i kampen mot Sovjetunionen, men också att man ändå stöttade amerikansk politik på andra ställen. Hur kommer den ekvationen, liksom den grundläggande transaktionen, om ska kalla det, eller avtalet mellan USA och Europa se ut framöver? Kommer Biden att ställa motsvarande krav på sikt att ska vi investera i er säkerhet både med trupp i Europa och låta er täckas av vårt kärnvapenparaply, ja, men då kräver vi mer när det gäller för den stora nya konflikten är med Kina. Då kan inte hålla på som Tyskland till exempel och liksom ha en ekonomisk politik i relation med Kina som helt skiljer sig från er strategiska relation till USA, utan man måste någonstans välja sida. Det här tror jag kan bli ganska smärtsamt för många europeiska länder, och även om den diskussionen kan föras på ett mycket mer civiliserat sätt så finns grundorsakerna kvar, och även under Bidens tid. Jag tror att för länder som Sverige nu som har en ganska ändå transatlantisk tradition, och framförallt om man tittar försvarsindustriellt, så är det här kanske mindre komplicerat, även om vi kommer få ja kall på en del av våra liksom frihandelsidéer. Men för andra länder så tror jag att det här kommer bli ett ganska svårt vägval, och hur mycket man ska trycka på för mer av en egen europeisk linje när det gäller då handelspolitiken och de ekonomiska relationerna. Ja, tackar. Som sagt, jag tänkte gå till frågan om amerikanska demokratin. Det har ställts några frågor här från dels en anonym deltagare. Finns det något sätt för Trump att sitta kvar som president? Vi har också fått en fråga från Johanna Martinsson som hänvisar till en tweet som Donald Trump gjorde precis innan vårt webbinarium startade här då om fusk i Philadelphia. Men frågan är, vad innebär att han fortsatt uppger att det är valfusk, både nationellt och internationellt? Och det är väl kanske frågan då, vad säger egentligen det här presidentvalet om den amerikanska demokratin? Ja, den säger jag att det är svagheter och problem i den amerikanska demokratin som är stora och som blir större så länge den här frågan inte lösts. Men Trump kan inte stoppa övergången. Trump har ingen möjlighet att ändra utgången av det här valet om det löper på det sätt som jag presenterade för en timme sedan. Går det igenom elektorskollegiet, går det igenom kongressen den 6 januari, kan Trump säga vad han vill. Vill han inte gå ut ur Vita huset så kommer han att lyftas ut klockan 12 den 20 januari. Kan väl lämpa honom i Lafayette Park eller något annat lämpligt ställe. Men det finns alltså inga möjligheter att förhindra det här. Men blotta det faktum att han då ifrågasätter en helt fundamental aspekt i en demokrati, valprocessen och legitimiteten i valresultatet, är ju oerhört bekymmersamt för USA som demokrati internt. Det är ju de här demokratiforskarna liksom bedömer hur väl fungerar demokratier.
och sätter poäng på det där eller gör betyg. USAs betyg och USAs poäng sjunker för varje år sedan 2015 eller vad det är, och det kommer att fortsätta sjunka när man bedömer då 2021 eller 2020, förlåt. Jag menar, internationellt så får ju naturligtvis USAs betydelse som demokratiskt exempel betydligt mindre tyngd på grund av det här. Alltså USA har ju varit väldigt duktiga tidigare på att kalla olika länder för bananrepubliker, men jag måste säga att det luktar ganska mycket banan av USA också i detta läge. Så att det är väldigt bekymmersamt, framför allt enligt min uppfattning, därför att den amerikanska demokratin är på väg ut för utan att centrala politiska krafter som till exempel det republikanska partiets ledare verkligen försöker att motverka detta. Och det är väldigt bekymmersamt. Jag hoppas att det bara är att man försöker skjuta upp och lindra smärtan för den här presidenten som har så svårt att ta emot förluster. Men blir det någon aktiv försök till motverkan, till exempel att förklara att i delstaten Pennsylvania kommer det finnas två elektors delegationer, där republikanerna utser den ena på dubiösa legala grunder, då ökar ju krisen. Och då kan vi ju närma oss en konstitutionell kris. Jag tror, hoppas inte på det, men det är inte uteslutet. Mycket olyckligt. Mm, tackar. Någon ytterligare som har en kommentar kring demokratifrågan och valet? Martin? Försök till tolkning i alla fall, utan att bara dela den djupa USA expertis Jan har som följer mycket mer nära än vad jag gör. Men från demokratiskt håll så under 4 års tid har det kommit starka ifrågasättanden av Trumps legitimitet. Och det började ju med diskussionerna om just rysk inblandning som var högst rejäl, men man hittade inga belägg för att Trump skulle ha samarbetat med ryska aktörer. Och den här typen av retorik tror jag också handlar om, som vi nu ser från Trump, tror jag också handlar om väldigt mycket att trycka tillbaka mot den orättfärdighet han själv anser att han utsatts för under sin egen tid som president. Ja. Tackar. Då har vi en fråga från Johanna Wassholm som är riktad till Rusbe. Hur kommer Biden-administrationens relation till Egypten och Al-Sisi förändras jämfört med Trump som sett Al-Sisi som sin favoritdiktator? Kommer Egypten nedprioriteras som allierad och därmed i större utsträckning hållas ansvariga för sina MR-brott? Generellt sett så kan man väl säga först att vad presidentkandidater säger skiljer sig från vad de säger när de blir presidenter. Och Biden har ju tvingats gå mer åt vänster så att säga under sin presidentvalskampanj och framförallt under primärvalen än vad han själv är bekväm med. Han är, om man ska uttrycka sig lite diplomatiskt, ändå en mellanmjölkskandidat. Till skillnad från Sanders som var den som så att säga, han konkurrerade med. Och det där är intressant därför att just i fallet Sisi så vet vi utifrån de personer som finns runt Biden att de har så att säga, frågats om detta ibland, just Sisi och andra. Liksom, hur kommer man hantera auktoritära ledare eller diktatorer rent av annorlunda från Trump? Och det kommer han att göra. Men här kommer vi till som säger, skillnaden mellan retoriken och substansen. Därför att mellanmjölkskandidatens representanter uttrycker sig i termer av att de kommer inte att kanske, Biden kommer kanske till exempel inte ge Sisi audiens. Han kommer kanske inte retoriskt vara lika tydlig med sitt stöd. Men just nu finns det ingenting som tyder på att den miljard dollar om året ungefär som Egypten får i militärt stöd från USA att det skulle sättas i frågan. Så att ja, retoriskt definitivt inte lika undfallande mot personer som Sisi specifikt. Men om det sen innebär att USA kommer lägga så att säga, flera strån i kors för att försöka få Sisi att bete sig annorlunda mot sin egen befolkning, det är fortfarande en öppen fråga. Det är med andra ord inte så enkelt som att det bara blir tvärtom mot allt vad Trump gjorde gentemot Sisi. Ja. Tackar. Tänkte gå tillbaka till klimatet och där har vi en fråga från Kristoffer Friberg. I den uppkomna situationen och sett till det faktum att Sverige är en närmast obefintlig spelare inom världspolitiken och ekonomin, hur kan och bör vi lämpligen agera för att befrämja en mer accelererad global omställning i mer hållbar riktning?
en förmodat osannolikt stor och betydelsefull möjlighet för Sverige och svensk näringsliv i vår tid. Och det är Gunilla, och jag tänkte ta ytterligare en fråga som är riktad specifikt till dig. Hur skiljer sig Bidens klimatpolitik mot Green New Deal som Bernie Sanders ställde sig bakom? Gunilla. Ja, så jag skulle bara hitta knappen. Ja, det var ju en jättestor fråga om omställning såklart och vad vi kan göra. Det finns inte ett enkelt svar på det, men jag menar, om man har det svenska arbetet så är det ju att man jobbar inom EU. Man jobbar med att hitta olika reformer. En fråga som ofta diskuteras är ju hur man kan reformera finansinstitut och banker. Det kan till exempel vara en väldigt viktig del i omställningen, och det är ju någonting som man ser i flera, alltså globalt också. Hur man ställer om där och investerar inte i fossila bränslen längre. Så det är en bit. Jag tror att jag lämnar den frågan där. Den är lite väl stor kanske att hantera och vara väldigt specifik. Men det finns ju en mängd olika saker som man gör. Den andra frågan om Green New Deal och skillnaden mot Bidens plan. Där är det ju så att vid den första presidentdebatten mellan Biden och Trump så tog ju Biden avstånd från den här Green New Deal som kom 2019. Och den är ju, vad ska jag säga, den är ju antingen, beroende på hur man ser det, man kan se det som att den är väldigt aggressiv eller väldigt ambitiös. Och det handlar ju då om att man vill bland annat eliminera USAs bidrag till klimatet på 10 år. Och det kan man jämföra med Bidens plan till exempel, där man har mål om att bli koldioxidneutralt till 2050. Så att det som Biden har sagt då är att han inte stöder den här Green New Deal, men samtidigt så vill han inte avfärda det helt, utan han säger ändå att det är ett bra ambitiöst ramverk. Men han hänvisar istället till Bidens klimatplan, och som är då smalare och mindre aggressivt, eller mindre ambitiöst om man vill vara lite mer elak. Sen finns det ju en massa detaljer i det här, men det är ungefär så man kan se på det. Tackar. Då har vi en fråga till Martin Krag från Gudrun Persson, men även andra. Ser du några tecken på att sprickan mellan Ryssland och väst minskar eller kan minska med Biden? Eller vilka drivkrafter ser du? Nej, jag tror inte att de grundläggande relationerna kommer att förändras särskilt mycket. För att det här är ju en trend som vi har sett under en längre tid redan. Egentligen som bottnar i Sovjetunionens upplösning och Putins och de ryska eliternas stora missnöje med hur deras eget land behandlades under 90-talet, i alla fall det sätt de menar att landet behandlades på. Och det är åtgärder som Putin har vidtagit för att återetablera vad han menar är Rysslands rättmätiga plats i världspolitiken, som inbegriper exempelvis en rysk intressesfär. Och de här två principerna, liksom den europeiska säkerhetsordningen, som ju framförallt är helt central för oss i den här hörnet av världen, och idéer om intressesfärer eller legitima intressesfärer som de pratar om i Moskva. Det är ju två väldigt oförenliga principer, och det är svårt att se hur USAs president kommer att kunna kompromissa med de här typen av grundläggande värderingar. Så vad jag ser på längre sikt är ju att det är ju andra drivkrafter som kommer möjligtvis påverka maktbalansen i världspolitiken. Och ett sådant faktum är ju att rysk ekonomi kommer ju att bli mindre och mindre andel av världsekonomin i relativt bemärkelse, även om de växer snabbare än till exempel Kina, USA och Västeuropa under närmare åren, vilket är osannolikt, så kommer de på sikt ändå ha svårt att hänga med, helt enkelt eftersom deras BNP totalt sett redan är mycket mindre. Och det gör att man också inte kommer kunna hänga med och ha den här typen av suveränitet och självständighet som man eftersträvar i viktiga områden, nya teknikområden, nya vapensystem. Det är inte bara 5G som vi pratar om, utan det är ju en rad olika områden.
Och sen är det ju oljan och naturgasen där världsefterfrågan kommer att minska. Och det här är ju Rysslands viktigaste intäktskälla. Och man har egentligen inga ersättningskällor för den här beroendet då, av exporten av olja och naturgas. Och det betyder ju att rysk ekonomi kommer att stå under ett omvandlingstryck. Och det är oklart om Putin, som redan har styrt i 20 år och inte gjort så mycket för att förändra grunderna där, kommer att vara den personen som kan ta Ryssland in i framtiden. Så att det här är större, mer djupliggande faktorer som jag tror kommer påverka Ryssland och Rysslands agerande än vem som är president i Vita huset. Tackar. Björn, vill du ha ordet? Bara säga, från ett europeiskt perspektiv så har ju just det här varit en diskussion, att då, framförallt från franskt håll, att vi måste på olika sätt ändå fånga upp Ryssland för att undvika att de till exempel helt går under Kinas armar. Och det har varit en del av också det politiska projektet om strategisk autonomi, att vi ska kunna forma våra egna relationer med tredje makt och utgöra liksom en egen makt i världspolitiken. Och där skulle jag tänka mig, ett minst lika trovärdigt argument då, lite så som Martin inne på, att om vi med Biden får en närmare transatlantisk relation igen och som dessutom är mer värderingsstyrd än så transaktionell som den var under Trump, så tyder väl det snarare på att sprickan mellan Ryssland och Europa kommer att öka. Det vill säga att då kommer det att bli en större skillnad och det finns mindre plats för den sortens liksom deals som Trump ändå sa sig uppskatta. Och då skulle man kunna argumentera för att Ryssland på sikt faktiskt blir mer, och framförallt i kombination med en dålig ekonomi, kommer att närma sig Kinas geopolitiska pool på ett tydligare sätt. Så att en bättre och mer värderingsstyrd relation mellan USA och Europa tror jag på sikt kan ändå stöta Ryssland österut. Tackar. En fråga på temat Kina och teknik från Börje Ljunggren. Teknologi är idag en kärnfråga i de amerikanska-kinesiska relationerna. 5G, Huawei ett exempel. Hur hårt kommer Biden att driva decoupling och hur kommer EU att agera? Björn? Ja, om jag ska börja med att säga någonting om det, så jag var inne på det lite tidigare, men det är ju... Det är ju såklart en helt central fråga, och både Kina och USA har liksom explicita strategier för hur man ska bli mindre beroende av varandra och vilka områden man vill skydda. Det kom en ny amerikansk strategi för bara en månad sedan. Och såklart på vilka sektorer man vill bli världsledande, som är Kinas strategi. Och det här har ju då liksom Europa ändå haft en lite annan inställning än vad USA. Man har inte haft samma uttryckta mål att göra sig oberoende, utan att mer försäkra sig om sin säkerhet i systemen på olika sätt. Och det faktum är att det skulle vara extremt dyrt för Europa med den här formen av decoupling. Jag tror inte, det kommer ju såklart inte ske totalt, utan jag menar, om man tittar på den systemkonflikten vi har idag mellan USA och Kina på uppmarsch, så är ändå USA och Kina idag otroligt mycket mer interdependenta än vad någonsin USA och Sovjetunionen var. Så att någon sorts totalt isolerade block framöver tror jag inte på. Men däremot så kan man väl tänka sig att just inom sådana här kritiska teknologier så skär man ner beroendet av varandra ganska radikalt. Och ska Europa följa med på det tåget, så kommer det helt enkelt kosta väldigt mycket pengar, beroende på hur vår industri är upplagd idag och de valen vi måste göra. Så att jag vet inte helt enkelt om man kommer tycka att det här är värt att betala för. Och lite så tror jag att det kommer handla om amerikanskt tryck. Vad kommer man att dra det till den yttersta gränsen och säga att vill ni hålla på med kinesiska 5G-nätverk och annan teknologi, då kommer vi inte erbjuda de här formerna av säkerhetsgarantier till er. Det vill säga någon sorts säkerhetspolitisk kabinettsfråga. Ja, då kommer väl Europa att tvingas välja, och väljer väl USA. Men om det inte går riktigt till en sån skarp gräns, så kommer Europa försöka och smyga sig fram på någon sorts medelväg där man ändå politiskt är tydligt lierad med USA, men ändå försöker att behålla så mycket av den ekonomiska relationen med Kina som möjligt
oberörd av det här faktumet. Mm. Björn, är det roligt till Nikola? Vi hör inte dig, Nikola. Prova igen får vi se, för du... Nu hör jag dig. Hör ni mig nu? Ja. Ah, vad konstigt. Förlåt. Alltså, jag kan bara tillägga att vad det kommer till Huawei så tror ju de flesta att det är osannolikt att Biden kommer ha en... Alltså en annan politik än Trump i just den här frågan när det gäller det här företaget. Men som jag var inne på tidigare, alltså att hans rådgivare och hans team, alltså de tror inte riktigt på det här totala decoupling som Björn också sa. Att det känns för orealistiskt, alltså därför finns det för mycket ömsesidigt beroende just också för amerikanska företag. Alltså när det gäller sen att eventuellt sätta press på EU eller på olika EU-länder att ansluta sig, så jag vet inte om Björn har någonting att lägga till här, men alltså just i den här Huawei-frågan, enligt vad jag vet så har ju många inom EU sagt att de har fortfarande inte sett några bevis för vad USA säger att eller vad det här företaget anklagas för. Så ja, alltså det är fortfarande en fråga hur det kommer att hanteras, tror jag. Mm. Tackar. Då har jag en fråga från Gunnar Wagerstam. Hur kommer Biden-administrationen att hantera relationerna med Saudiarabien och UAE visavi Qatar? Och hur påverkas Jemenkriget? Rospe. Ja, alltså det kan man säga att det problemet som finns mellan Saudiarabien och UAE på ena sidan och alltså Förenade Arabemiraten och Qatar på andra sidan, det är ju ett problem som ingen egentligen amerikansk president vill ha. Därför att båda sidorna är nära allierade med USA. Man har sett militärbaser på båda sidorna här i den här konflikten. Att den konflikten har fått hållas som den gjort, det är väl ingenting som USA egentligen kan sätta stopp för. Men att den har fått hållas och förvärras, vilket den har ju delvis att göra med att Trump själv inte haft en, vad ska vi kalla det för, någon som helst uppfattning om de här länderna eller någon linje. Utan han har låtit sig svaja en hit en dit. Och delvis har det haft att göra med hans svärsons kontakt med Mohammed bin Salman i Saudiarabien. Så där kan man säga att det finns liksom inte nödvändigtvis så mycket tanke bakom den amerikanska positionen med Trump. En Biden-administration kommer ju vilja försöka bilägga den här tvisten så fort det bara går. Därför att den har liksom inget konkret syfte. Det är egentligen bara en sorts powerplay från Saudiarabien gentemot Qatar. Som USA inte tjänar någonting på, tvärtom, utan det bara komplicerar bilden för USA. Det som kanske gör att situationen ändå inte är så enkel som att bara så att säga, säga åt båda att lugna ner sig, det är ju också det faktum att Saudiarabien och eller framförallt Förenade Arabemiraten och Bahrain nu ingått ett avtal med Israel. Och det är inte ett fredsavtal som du brukar benämnas, utan därför de har inte legat i krig, utan det är ett normaliseringsavtal av en relation man har haft så att säga, bakom kulisserna under flera års tid. Och vitsen för Saudiarabien och Förenade Arabemiraten och Saudiarabien som ännu inte har gått med men kommer troligtvis göra det, är just att gardera sig. Det vill säga att genom att liera sig mycket närmare med Israel så vet man att positionen i USA kommer att förbli väldigt stark. Och det finns flera skäl till det, men ett viktigt skäl, framförallt då om Biden skulle ha blivit vald, vilket han blev, är det faktum att om Biden går tillbaks till kärnteknikavtalet med Iran, då är de här länderna rädda för så att säga, hur maktbalansen i regionen kommer att skifta, därför att Iran åter en gång kommer att inte vara ute i kylan i samma utsträckning. Och därför har det då varit viktigt att, så att säga, kunna bygga en front gentemot Iran, och det görs då med Israel. Jemen har varit ett problem därför att det var Obama-administrationen som på sätt och vis lite lät Saudiarabien göra som de ville i Jemen. Och
det har fått mycket kritik, framförallt i amerikanska kongressen. Det är intressant att se att det har funnits rätt många i kongressen som varit mycket kritiska till den saudiska krigföringen. Så att en av de frågorna där en stor del av kongressen, inte hela, men en stor del av kongressen troligtvis kommer att förvänta sig, framförallt demokraterna, att en president Biden sätter ner foten i en mycket större utsträckning, är just den krigföring som fortfarande pågår i Jemen utan någon som helst utsikt till att åstadkomma någonting. Men som Saudiarabien inte vet hur de ska riktigt ge upp, eftersom de inte har en plan för hur de ska ta sig ur den politiska härvan som tanken var att den militära operationen skulle lösa. Så att man kan säga att Biden-administrationen kommer behöva manövrera flera av de här pusselbitarna, därför att även om varje konflikt i sig själv har sin egen dynamik, så tenderar de att ses som en del av ett dominospel. Det vill säga, ska de hantera Saudiarabien och Jemen, då kommer Iran någonstans in i spelet. Ska de hantera Qatar och Saudiarabien, då har man också Turkiet någonstans i bakgrunden, och så vidare och så vidare. Så det är lite av en härva, men tveklöst är det så att de kommer att spendera en hel del energi i den administrationen för att försöka åtminstone lugna ner situationen. För det, deras tanke redan från Obama-tiden var ju att de skulle lämna Mellanöstern och framförallt låta de här länderna sköta sina problem i större utsträckning själva. Det har ju till och med Trump också velat. Så att Biden är ju inte intresserad av att de här sakerna ska förvärras och att folk ska ha förväntningar på att USA ska komma in och lösa det åt dem. Tackar. Då har vi en anonym fråga. Hur kommer det republikanska partiet att hantera Trump? Jan? Ja, det är inte någon helt lätt fråga. Det förefaller som om Trump förbereder sig på att ha kvar en maktposition. Även över åren. Han har startat en ny sån här political action committee. Där man samlar in pengar för att driva sina egna teser. Han kommer att försöka påverka politiken. En teori varför det tar så lång tid innan han erkänner sig besegrad här. Och vilken hållhaka han har på republikanerna i senaten framförallt. Det är ju att det är här valet i Georgia i 5 januari. Om Trump säger att de här båda kandidaterna är värdelösa sopor som ingen blir rösta på. Då kommer de inte att komma till senaten. Då kommer de att förlora mot demokraterna. Och Mitch McConnell, som är senatens ordförande, majoritetsledare, republikan, vill till varje pris vinna det här valet i Georgia. Så därför är man i nuläget ifrån partiet väldigt lyhörd mot Trump. Men den stora frågan blir ju vad som händer efter den 20 januari. Och jag tror att Trump kommer att försöka bevara en så stark position som möjligt. Och han har, som någon av er sa, med 70 miljoner röster fortfarande en kan åberopa en stark position, men det hela beror ju på hur starka andra personer blir, till exempel senatorerna. De börjar åka i resor till Iowa och New Hampshire inför 2024. I vilken mån kan Trump då behålla rampljuset på sig? Och det beror också då på i vilken mån han kommer att säga om han ställer upp 2024 eller inte. Så länge han inte säger något så finns ju hela tiden den risken för de här kandidaterna, Josh Hawley från Missouri eller Ted Cruz från Texas eller Marco Rubio från Florida. Men tänk om Trumpen ställer upp då är vi ju sålda allihop. Så att, ja, det beror på hur väl Trump förmår spela här, hur betydelsefull han blir. Jag tror han tänker sig själv att vara väldigt betydelsefull. Men alltså, det kommer han vara under ett par år, absolut. Längre fram är mycket mer svårbedömt. Och det beror ju också på lite grann var han landar efter den här agerandet efter presidentvalet nu. I vilken mån innebär hans agerande att inte erkänna sig besegrad, att hans 71-72 miljoner anhängare fortfarande tycker att han är framtiden? Och i vilken mån tar de avstånd ifrån honom? Det kan vi inte bedöma i det här läget riktigt. Det finns en risk för att många av dem fortfarande håller fast vid honom. Så att han har en maktpotential, men det beror över tid på hur väl han förmår spela sina kort. I nuläget är det ju liksom, varför ska man kalla det republikanska partiet? Det är Trump-partiet vi har för närvarande på federal nivå. Tackar. Rosberg? Jag tänkte bara lägga till, alltså det intressanta är ju att såklart så har vi Trump.
Men Trump är ju bara en personifiering av någonting som har skett i flera årtionden i det republikanska partiet. Vi har Tea Party-rörelsen som en grupp sedan tidigare. Och en del av de här personerna, bland annat de som jag nämnde, som Ted Cruz, Mark Rubio, Tom Cotton, även hans utrikesminister Mike Pompeo, tillhör ju den falangen inom republikanska partiet som bar fram Trump. Så att säga. De hade ju hellre velat vara där istället för honom, men när han vann så ställer de sig till hans skara. Så att jag menar, även om Trump skulle pensionera sig imorgon mot all förmodan, så kommer trumpismen som en generell inställning både till politik och sakfrågorna inte att försvinna. Därför att den fanns innan han kom och gav den ett namn. Och det är väl det som snarare är det riktigt stora bekymret. Så att säga. Att den här, vad ska man säga, lättsinnigheten kring vad som är sant och inte sant, vad som är vetenskap och inte vetenskap, och olika sätt att ta billiga poänger inom politiken och vara rätt vårdslös med vissa sakfrågor. Den föregår ju Trump och den kommer att finnas även efter att han lämnar scenen. Tackar. Har vi en fråga till er allesammans. Hur kommer Sveriges utrikespolitik påverkas av presidentskiftet i USA? Ingen som känner sig manad där. Det blir tråkigare på ett bra sätt. Därför att USA kommer vara en mer förutsägbar partner, vilket gör det lättare för Sverige att ha en relation till USA. Jag tror också att det stärker ju ändå några av liksom svenska paradgrenar av multilateralism och så vidare. Den sortens politik blir ju lättare att driva. Sen kan man väl säga att det ger lite mer stadga i vår liksom säkerhetspolitiska orientering, i alla fall upplevelsen av den, det vill säga det här med Hultqvist-doktrinen och att vi ska bygga vår säkerhet på ett nära samarbete med både USA och Storbritannien, har ju varit en ganska skakig doktrin med tanke på hur just de länderna har agerat politiskt de sista åren. Men där får man lite mer stadga och kan känna en viss ro i det, kan jag tänka mig. Sen så innebär det ju, det blir ju lite lättare. Sverige har ju en roll i olika organisationer framöver, både OSSE nu och sen ett nytt ordförandeskap inom EU. Och den rollen blir väl också marginellt lättare med en amerikansk president som i alla fall inte är direkt fientlig till internationella institutioner. Det vill säga man kan få mer gjort och mer gjort i partnerskap med USA. Så det är väl i grunden positivt för svensk utrikespolitik. Jag vill bara tillägga det där. Björn tangerade med just handelspolitiken. Alltså han vill inte nödvändigtvis, eller han, Biden vill inte försvaga WTO ytterligare, kan jag inte tänka mig, utan han kommer att vara mer aktiv i WTO och se till att WTO får liv igen. Och det är väldigt viktigt för en handelsstat som Sverige att internationella handelssystemet fungerar enligt regler och att USA är en i huvudsak positiv kraft, vilket det inte har varit under Trump. Ja. Jag har en fråga här från publiken, vilken kan bli den sista frågan innan vi går över till att göra en liten undersökning. Men det är Marike Essenthal som har ställt frågan som rör det amerikanska systemet. Kan något av det Trump gör nu för att sabotera inom administrationen skada Biden? Att han till exempel sparkar personer på höga poster, skapar kaos och så vidare? Alltså att han sparkar enskilda individer har ju bara en momentan betydelse så länge de sitter. Men däremot har han försökt att på olika sätt minera systemet så att det blir svårare. Vad jag kan förstå, men det är väldigt svårt tekniskt att begripa det. Till exempel delar av de här miljögrejerna kommer att bli krångligt därför att Trump har försökt, och hans anhängare har försökt se till att det inte ska vara så enkelt att återställa de gamla reglerna som Obama hade. Så att det finns uppenbarligen en del försök till minor i systemet, men de kommer, tror jag, relativt snart att desarmeras av Biden-administrationen. Man får inte överdriva det. Men däremot, de skador som Trump genom sitt agerande har förorsakat amerikansk demokrati, hans överdrivna användning av presidentmakten. Det är något jag har studerat under mina 41 år som statsvetare, är det hur presidenten utökar sin makt. Det kommer alltid att komma en ny president som säger att ja, men se vad Trump gjorde. Varför kan inte jag göra samma sak? Det är lite grann det som Roosevelt var inne på med de här Tom Cotton och det här gänget. Men det är också en generell tendens i amerikansk politik att presidenter när de
går längre än de egentligen borde, så kommer en annan president att göra samma sak inom överskådlig framtid. Och det är olyckligt för USAs demokrati, fruktar jag. Ja, tackar. Då tänkte jag att vi skulle lite grann vända på kuttingen här och ställa några frågor till publiken också. Så jag ber om hjälp av Ylva där, om vi kan få upp de här frågorna. Då ser ni här att det är en fråga och tre svarsalternativ. Tror du att Sveriges och USAs relationer kommer att förändras med Biden som president? Man tror ja till det bättre, ja till det sämre, nej, relationerna kommer inte att förändras. Ni i publiken kan rösta, men vi i panelen kan inte rösta. Så jag skulle vilja be publiken att rösta nu. Och det är anonymt, ska jag tillägga. Man ser inte vem som har röstat vad. Jag tror det här är en av åtminstone tre frågor. Det var ju en ganska samstämmig bild där att resultatet av presidentvalet kommer leda till bättre relationer mellan Sverige och USA. Vet inte om det är någonting som ni vill kommentera i panelen. Kanske vi kan ta nästa fråga. Vad tror du om Bidens ambitioner för klimatarbetet? Det kommer att göra skillnad. Det kommer att få stor betydelse. Det kommer inte att få så stor betydelse. Det är inte tillräckligt. Så det kan man rösta då på flera. Och sen har vi frågan då, tror du Trump kommer att erkänna sig besegrad? Ja eller nej? Ja, det var en stor majoritet för att Trump inte kommer att erkänna sig besegrad där. Så. Någon av panelisterna som har någon kommentar till utfallet av den här omröstningen? Jag tror inte heller att Trump kommer att erkänna sig besegrad, men han kommer att acceptera och han kommer att vara tvungen att acceptera övergången. Ja. Och här ser vi resultatet då om Bidens ambitioner för klimatarbetet. Det är en stor övervikt för att det kommer att göra skillnad och få stor betydelse. Jag vet inte om hur du delar de synpunkterna, Gunilla? Ja, nej, jag kan bara instämma. Det är väldigt stor skillnad med Biden. Även om det kommer vara svårigheter så kommer vi att göra skillnad. Ja. Ja, jag tror att det är dags för oss att runda av här nu, och jag skulle vilja tacka alla som har lyssnat på den här
webbinariet som vi har haft, och skulle också vilja tacka alla deltagare i panelen för era värdefulla synpunkter och kommentarer. Det är ju inte sista gången som Utrikespolitiska institutet kommer att behandla just frågan om amerikansk politik. Så med de orden så vill jag tacka er allesammans. Tack för idag. Tack. Hej då. Tack så mycket.